God morgon. Eller god förmiddag kanske jag ska säga istället. Vi är just nu på väg till koutsläppet på Kåhögs gård. Det har börjat bli en liten tradition för oss att åka dit. Vi har varit där 2 gånger nu, va? Och sen på ett annat ställe också. Men koutsläpp, det ska det vara varje år. Eller hur, tjejer? Ja. Det blir spännande, Lycke. Kommer du ihåg någonting från förra året? Gör du det? Jag kommer ihåg. Vad kommer du ihåg? När vi stod där borta så kom det en ko. Och Lycke blev jätteledsen. Den var jättestor. Var det nära henne? Ja. Och så blev den ju jätteledsen. Så blev Lycke jätteledsen. Mam. Mamma, är det där elstaket? Hallå, nu kommer korna! Välkommen ut i våren! Vilka galna kor, de dansar ju ut här på hagen. Eller hur? Tror du att det är det korna gör, Tove? Vad sa du att de gjorde? Lycke jaga.